Och det kan Erik få göra fan. Search and destroy. Yep. Destroy the objective. Jag kör lite granater upp på taket. En död mitten. Complete the mission, soldier. You're the only one left. Vart är de? Jag hör inga exohopp och ingenting. Great job. Get ready for the next round. No. Ja, han behöver 7,5 sekund. Switching sides.